Kristus är uppstånden. Ja, han är sannerligen uppstånden. Och inte minst, glad påsk! Välkommen till gudstjänst härifrån Umeå stads kyrka. Vi får fira den tillsammans. Det är påskdagen idag och det är vår kyrkas stora glädjehögtid. Om man har en psalmbok till hands så kan man också följa med hemifrån och sjunga med i psalmerna. Psalmerna är 742 och 153. Välkommen! I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss be tillsammans i dagens bön. Helige starke Gud, vi gläds och jublar inför dig som har uppväckt Kristus från de döda. Tack för att du förnyar världen och ger oss del av det liv som aldrig dör. Fyll oss med uppståndelsens kraft genom Jesus Kristus, som lever och verkar med dig och den helige ande i en gudom, från evighet till evighet. Amen. Dagens evangelietext är hämtad ur Matteus evangeliets 28 kapitel, verserna 1-20. Efter sabbaten i gryningen den första veckodagen kom Maria från Magdala och den andra Maria för att se på graven. Då blev det ett kraftigt jordskalv, ty Herrens ängel steg ner från himmelen och kom och rullade undan stenen och satte sig på den. Hans utseende var som blixten och hans kläder vita som snö. Vakterna skakade av skräck för honom och blev liggande som döda. Men ängeln sa till kvinnorna, var inte rädda. Jag vet att ni söker efter Jesus som blev korsfäst. Han är inte här, han har uppstått. Så som han sa, kom och se var han låg. Skynda er sedan till hans lärjungar och säg till dem, han har uppstått från de döda och nu går han före er till Galileen. Där ska ni få se honom. Nu har jag sagt er detta.
De lämnade genast graven och fyllda av bävan och glädje sprang de för att berätta det för hans lärjungar. Då kom Jesus emot dem och hälsade dem, och de gick fram, grep om hans fötter och hyllade honom. Men Jesus sa till dem: "Var inte rädda. Gå och säg åt mina bröder att bege er till Galileen. Där ska de få se mig." Medan de var på väg kom några ur vaktstyrkan in till staden och berättade för översteprästerna om allt som hade hänt. Dessa överlade med de äldste, och sedan gav de soldaterna en stor summa pengar och sa till dem: "Säg att hans lärjungar kom under natten och rövade bort honom medan ni sov. Om ståthållaren får höra detta ska vi tala med honom så att ni inte behöver oroa er." Soldaterna tog pengarna och gjorde som de hade blivit tillsagda. Så vann detta rykte spridning bland judarna ända till denna dag. De 11 lärjungarna begav sig till Galileen, till det berg dit Jesus hade befallt dem att gå. När de fick se honom där föll de ner och hyllade honom. Men några tvivlade. Då gick Jesus fram till dem och talade till dem: "Åt mig har getts all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns och Sonens och den helige Andes namn och lär dem att hålla alla de bud jag har gett er. Och jag är med er alla dagar in till tidens slut." Varför blickar ni mot gravens djup? Han är inte här, han lever. Ser ni att verket tagit slut? Uppstånden är Guds son. Halleluja, se vad som har hänt. Han är inte här, han lever. Halleluja, ja, låt det bli känt. Uppstånden är Guds son. Varför stannar ni i mörkrets rum? Han är inte här, han lever. Släpp in ljuset, Guds mysterium. Uppstånden är Guds son. Halleluja, se vad som har hänt. Han är inte här, han lever. Halleluja, ja, låt det bli känt. Uppstånden är Guds son. Varför vandrar ni så tungsint fram? Han är inte här, han lever. Uppstånden är Guds son. Halleluja, se vad som har hänt. Han är inte här, han lever. Halleluja, ja, låt det bli känt. Uppstånden är Guds son. Halleluja, ja, låt det bli känt. Uppstånden. Visst är kärleken ett spännande fenomen. Hur kärleken förändrar en, gör en mer osjälvisk, kanske mer hänsynstagande och dessutom mer uppmärksam på andras behov. I kärlek är man inte naiv, även om vissa vill få en att tro det. I äkta kärlek är det som man verkligen ser sin värld. I kärlek är det som man kastar sig ut och vågar det som man inte skulle våga annars. Offra lite av sig själv, sin egen tid, sitt engagemang och sin värld till någon annan. I kärleken, som är en gåva från Gud, kan vi verkligen se livet och leva livet. Och kärleken visar sig väldigt tydligt i den uppoffring som Jesus fick gå igenom. Guds kärlek till oss, för så älskade Gud världen
att Guds egen son offrade sitt liv i vårt ställe, men gjorde det av kärlek. Det här är något som kommer att spela roll, oavsett hur våra dagar och år ser ut för ögonblicket. Det är nämligen en händelse som löper över tiden och vår jordiska tillvaro och har efterverkningar i evigheten. Och allt detta av kärlek. Och inte nog med det. Offret var bara början. Jesus trotsade döden och kom tillbaka till jorden. Och därför kan vi säga, precis som jag gjorde i inledningen, Kristus är uppstånden. Ja, han är sannerligen uppstånden. För hur otroligt det än kan vara för oss upplysta och vetenskapliga människor, så är det faktiskt alldeles sant. Av kärlek till oss människor så utgav Gud sin enda son, för att var och en inte ska förgås utan ha ett evigt liv. Jesus blev dödad på ett kors för att sedan uppstå, trotsa naturlagarna och bli till liv igen. Livet vann. Den här dagen, påskdagen, skiljer sig från de föregående helgdagarna som har varit sorgtyngda och mörka och fulla av lidande. När påskafton blir påskdagens morgon så gick känslan över. Från mörker till ljus, och det är faktiskt väldigt befriande. För om man försöker, verkligen försöker, leva sig in i passionsdramat, så är man faktiskt ganska utmattad av ondska vid det här laget. Allt det som var tvunget att hända har gjort det. Allt som ledde fram till att Jesus avrättades. Vi har återupplevt den långa och utdragna lidande processen. Känslan har varit sorgtyngd och uppgiven. Det kanske är känslor som inte riktigt är borta ännu, men som idag, nu på påskdagen, äntligen kan överskuggas av det livskraftiga och glädjerika. Vi har så att säga kommit ut på andra sidan. Och är det inte så att vi alla vill ibland komma ut på andra sidan, så att säga, när svårigheter möter oss? Att få komma på andra sidan om det svåra, vad det än kan må vara. Att ha det bakom sig. Nu har vi gjort det. Genom att verkligheten liksom krökte sig och bildade ett tillstånd där liv och död inte längre blev liv eller död, utan istället liv trots död. Ett tidigare helt omöjligt fenomen. Ett fenomen som det krävdes en sak: Guds kraft för att uppnå. Genom Guds kraft finns inte det gamla mer. Texten idag från Matteusevangeliet är en spännande beskrivning av hur ängeln kommer med ett jordskalv så vit som en blixt, och hur vaktarna blev så rädda att de skakade och låg som döda på marken. Texten talar också om hur kvinnorna vid graven, hur de tydligen ändå var så pass alerta i situationen att ängeln kunde föra ett samtal med dem och ge dem uppmaningen att skynda till lärjungarna och säga att Jesus hade uppstått. Och när de nu gör så, skyndar iväg, så träffar de på honom. Den uppståndne Jesus, där på vägen. Han kom emot dem och hälsade dem, och de kunde gå fram till honom och ta i honom. Det står att de tar i hans fötter. Och inte nog med det. De får uppmaningar från honom att gå vidare till Galileen. Allt det här händer. Men det är en uppmaning, ett uttryck i texten som jag tycker håller sig kvar lite längre. Och det är det som både ängeln och Jesus säger. Båda två säger samma sak. De säger så här: var inte rädd. Var inte rädd. Och det är faktiskt någonting som vi behöver höra. Ju fler gånger vi hör det, desto bättre. Vi behöver inte vara rädda. Det är det vi behöver komma ihåg. Var inte rädd.
Allt ligger i Guds händer. Gud har kraft och makt att lägga världen under sig. Att kröka tid och rum. Att göra det omöjliga möjligt. Att göra död till liv. Allt genom just kärlek. Det kan vara svårt att vara orädd i en tid som vi lever i just nu. Det kan vara så att det var mycket svårt att vara orädd även på Jesu tid. För människor, både före och efter i historien, har alltid haft någonting att vara rädd för. Alla tider har sina svårigheter. Men det vi vet består är att Gud finns. Att Gud har offrat sig för oss och leder oss vid handen. Även när vi tror att vi inte är ledda. Och allt genom just kärlek. Genom kärleken, det där fantastiska som är så svårt att sätta ord på, blev lidandet inte det sista. Genom kärleken vann livet och uttrycket "var inte rädd" kan bära. Även oss, även i dessa dagar. Som det står i salmen som vi sjöng. Varför vandrar ni så tungsint fram? Han är ju inte här, han lever. Ropa ut, gör världen uppmärksam. Uppstånden är Guds son. Så lägg bort det tungsinta. Lägg bort oron. Gud säger ju, var inte rädd. Gud har tagit det på sig. Och allt genom kärlek. Vi får be tillsammans. Vi ber för alla som har det svårt idag. Vi ber för dem som just nu behöver påskens budskap allra, allra mest. Vi ber för dem som är rädda. För dem som behöver vara på sjukhus. För de som arbetar där och utsätter sig för fara i omvårdnadens tjänst och i tjänsten för nästan. Vi ber för världen. Läk oss. Läk din värld. Se till alla som behöver dig. Vi ber också idag särskilt för de som är minst och svagast i vårt samhälle. För de som är ensamma. Kanske än mer ensamma än tidigare. Vi ber för dem som vill finna dig och ännu inte har gjort det. Vi tackar dig för det hopp och det ljus som påsken betyder. Vi tackar för den glädje vi får känna över att livet har segrat. Vi tackar för att mörkret inte fick segra, att ljuset är större än mörkret. Både då och nu. Vi ber om att du håller fast vid oss och leder oss, stöttar oss och ger oss av din nåd. I dagar som dessa och alla dagar. Ge oss kraft och hopp att fortsätta i livets tjänst. Ge oss förmåga att se vad vi kan bidra med och vad vi ska lämna över till dig. Vi tackar för din kärlek till oss som leder oss framåt dag för dag. I Jesu namn. Amen. Så ber vi tillsammans vår Fader. Låt oss be. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder. Liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen.
Tag så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Thank you.
Så får vi gå i frid. Jesus lever. Glad påsk till alla.